ska säga gris här. Jag funderar på om jag ska hitta på något annat just i gris. Men det är han som har fixat till det här schyssta ekonomiska läget som vi har just nu. Anders Borg! Vi går vidare här till vår... Vi har ju skrivit om lite politiker och det här är ytterligare en politiker. Men det är många som inte kommer ihåg vad han heter. Nej, vi kör en låt innan den till gravet. Ja, bra idé. Just det här. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte vad jag gör.
Jag är hans nästa man i kväll. För andra